Svaret är ganska enkelt, det är att jobba med alla studenter. Vi har på ena sidan de ideella studenterna som lägger ner kropp och själ för att helt gratis göra det grymt för de nya studenterna som sen får komma och njuta av alla event och allting fantastiskt som händer. Att gå runt på ett event och bara se alla studenter ha trevligt, vare de är arrangörer eller de som njuter av eventet, är helt fantastiskt. Det är det absolut bästa med mitt jobb. Fulla studenter, precis som alla människor, tar dumma beslut när de dricker alkohol. Men det jobbigaste att se är när en student dricker så mycket alkohol så att den blir helt personlighetsförändrad. Man ser att vänner runt omkring, flickvänner, pojkvänner, vad det kan vara, inte känner igen personen längre. Och det är alltid lika obehagligt att se.